Hej! Tja, det är Gusten här från AP Academy. Och idag sitter jag i min studio på Hantverkargatan i Stockholm. Och jag ska gå igenom lite hur man kan göra en vokalshop. Det har varit väldigt populärt inom popmusiken sedan typ 2014. Skrillex och Major Lazer och alla de där använder det i sina låtar. Man kan höra. Och det är ganska bra sätt att använda om man vill... Ja, ha någon typ av lead-synt-aktig grej som ska låta som en sång, fast det inte är en sång. Eller tvärtom. Så jag ska visa hur man kan göra sådana själv i Logic. Och då har jag förberett här med ett track. Jag behöver liksom ha någonting på. Jag kan spela upp det för er. Ganska plain liksom. Och jag kände att jag behöver någon typ av någon lead-synt melodi på det här. Och tänkte så här, men det vore coolt att ha en synt som låter som en vokal. Så jag har helt enkelt klippt ut en liten sampling från en tidigare sånginspelning. Den låter så här. Feel it. Liksom, bara vårdslöst klippt ut något som låter helt okej liksom. Det jag gör nu är att jag ska göra om den här till en liksom en vokalshop lead synt liksom. Jag högerklickar på ljudfilen och väljer convert to new sampler track. Den finns här, även här nere där det står convert. Så convert to new sampler track och så trycker jag bara okej. Och då kommer ett nytt spår upp och ett midi-spår också. Det kan vi ta bort. Och då öppnas alltså EXS24 och det är Logics egna sampler. Man kan sampla vad som helst egentligen med den här. Väldigt bra grej. Deras egna instrument bygger mycket på den här. Och nu när vi har den här då så ska jag då få ner ljudfilen till klaviaturet. Och jag börjar med att jag trycker på edit och då har vi här en liten prick på där ljudfilen ligger. Den ligger alltså på C2. Där ligger den. Och nu är det bra för att jag vet att ljudfilen är i C. Den börjar på ett C så att den kan gärna ligga kvar där. Annars får man lyssna och flytta om det. Om ljudfilen ligger på ett D, alltså spelar ett D, men den läggs alltid på ett C i EXS24, så får man flytta om det. Värt att tänka på. För att jag nu ska kunna spela här så trycker jag på sidan av den här lilla pricken och drar upp. Då kommer jag kunna liksom... Alltså, ja, spela upp det på ljusare, i de ljusare oktaverna. Och tvärtom då, om jag vill sänka så drar jag bara ner den här åt vänster. Och då kan jag... Feel it. Ja, ni fattar. Och ni märker också att den spelar upp det långsammare om när jag sänker oktaven eller när jag sänker tonläget på den, alltså när jag spelar lägre. Och samma sätt så höjer den spelar upp det snabbare när jag spelar på de högre tonerna. Och det är helt enkelt så en sampler fungerar. Och man får helt enkelt leva med det ibland om det är jobbigt. Så, då har vi den här ljudfilen och så ser ni här på att det finns en mängd alternativ här. Ibland så kommer inte alla de här alternativen upp så att då får man trycka på view och trycka in view all. Då får man upp alla alternativ. Och jag vill nu, jag vill korta ner, jag vill få den att spela upp snabbare. Så då, där står start här, höja värdet till typ 150 gissar jag på. Och sänker lite. Och så får jag sänka på slutet också. 160 ungefär. Den är lite jobbig att jobba med den här. Thank you.
där. Nu börjar det låta bra. Ni hör att den låter ganska ren. Och nu, när, nu kan jag nog stänga ner den här. Jag kan även göra lite andra grejer. Reverser till exempel. Men det kanske man inte vill just nu. Stäng ner den. Viktigt att spara. Och så vill jag vill ha en monofonisk. Alltså just nu kan jag spela. Jag kan spela ackord med det. Det är också coolt. Men nu vill jag ha den som en lead-synt liksom. Stäng ner den här. Och lyssna lite med tracket. Ja, men något sånt där. Kanske slänger på lite reverb. Det brukar nästan alltid vara reverb på de här. Ibland är det kortare reverb, ibland är det längre. Kör ett ganska långt reverb. Använder en kompressor. Man kan ha kompressorn före eller efter reverbet. Det är på en sån här vokal-shops kan det vara ganska fett att ha reverb. Och sen en kompressor för att trycka upp det. Men just nu kör jag på kompressor innan. Trycker upp volymen mestadels. Sådär. Ja, men något sånt där. Testa att spela in. Något sånt där. Man kan sitta med det här jättelänge och nu gjorde vi det bara på några minuter. Men det är ett jättebra sätt att använda istället för kanske en sång eller en, alltså om man inte har någon direkt inspiration för att göra en synt, så är det här ett grymt sätt att få igång inspirationen och man får en förståelse för att om man kan hitta, man kan ta vilket ljud som helst och så kan man modulera om det och så kan det låta liksom riktigt coolt. Och det blir ju genuint för att det här är ju mitt ljud. Det finns ingen annan som har just det här ljudet. Så att alltid bra tips. Och det var allt för den här gången. Vi ses om en vecka. Tack och hej.